från Skottland. AIK spelade enormt bra i första halvlek, inspirerat och starkt, och Dandit med alla sina berömda spelare syntes knappt i första halvlek. De verkade loja också och mest inställda på att klara 0-0. Ove Ryps som en frispark i första minuten redan blir svår för målvakten, som emellertid klarar Thomas Johanssons anstormning också. Målvakten Billy Thompson kanske bäst i Dundee United om man ser på det hela. Ryps använder bollen igen, tar hjälp bakifrån. Björn Kindlund till Thomas Andersson som går loss och skjuter. Titta! Pang, där sitter bollen i mål. Det är sånt där oerhört svårt överskruvat skott. Vi tar det igen. Till och med Thompson är chanslös. AIK leder efter 14 minuter med 1-0. Och sen är det AIK för hela halvleken och inte en enda målchans för Dundee i första halvlek. En av fyra AIK-hörnor i denna halvlek. Rubsamen, kort boll till Thomas Bergman som möter Rubsamen igen. Och så nick Thomas Andersson. Man tror att bollen är på väg in, men målvakten lyckas styra till ny hörna. Frispark i slutskedet. Kari Virtanen skjuter den. Bollen skarvas till. Thomas Andersson tar ner på bröstet och bäddar för Thomas Johansson. Men han skott räddas på backen på mållinjen och det är bara 1-0 i paus. AIK får Thomas Bergman skadad och det blir katastrofalt för spelet. Andra halvlek domineras totalt av Dundee United. Men AIK har ett par vassa chanser mitt i all den röda dominansen. Dala Dahlqvist spelar upp. Ersättaren för Thomas Bergman, Bylin, fram till Thomas Andersson just. Och nu kommer han att kruta på. Nej, han skjuter löst och målvakten kan klara till hörn. AIK har fortfarande bara 1-0. Behöver 2-0. Det behöver man ju hemmamatch om man spelar i första omgången av Europacupen. Den bästa av Dundees ganska fåtaliga chanser trots övertaget har Bidi där, men han missar. Och faktiskt är halvlekens näst bästa målchans också AIKs. Sista minuten, Nick Dahlqvist och Thomas Johansson, men han skjuter över. Han hade inte lyckats med sig. AIK får nöja sig alltså med 1-0. Kanske lite för lite för avancemang. För hemma blir Dundee ett helt annat lag. Det kan ni skriva upp.